God morgon, välkommen hit, Jacob som är Svensk och nordisk mästare i trolleri och som nu ska försöka ta åt sig VM-titeln i Italien på tisdag. Mm. Hur tävlar man i trolleri? Ja, man kan ju tävla i allt. Men ja. man gör någonting, en akt mellan 5 och 10 minuter inför en trollerijury. Ja. Så ska man försöka göra det bästa man kan. Så det är ja. var tredje år. Du ska visa några trick den här morgonen, mm. några lite mindre trick. Mm. Kör igång. Bara, bara... Ja, men absolut. Jag tänkte visa en grej med ett rep. Och förutom det här så behöver vi också en sax. Så att, ja, vi får ta den här idag. Ja, vi får jag ta den. har dag. <laughs> Och en sax. Aha. Oj, då. Ja, alltså man kan ju inte klippa med fingrarna. Vi, vi gör det igen. Ett rep. <laughs> med enda... Om du kollar på hans fickor. Så ja, <laughs> Nej, men lägg av! <laughs> Det är fantastiskt. En gång till. Ja. Ett rep. Och den här gången så kommer ändarna härifrån. Ah, men. dit. Men jag är ni är lite misstänksamma mot min sax, eller hur? Ja. Jag är misstänksam rätt mycket nu. Hela igen. Att den funkar faktiskt. Man, man måste ha vassa fingrar. Oj. Ja, det är verkligen. Avkolla oh, här. Så nu är de inte riktigt lika långa, så vi får fixa till det. Ja. Och egentligen så var det ju. Ja, men det går ju. Nej, inte. Men du, hur lurar du våra ögon? Ja, Eftersom, ja men det är lite, man ska, om man tittar hitåt så. Borde man egentligen titta på Det är mycket att man styr uppmärksamheten. Aj, för mycket alltså. Aj, Jakob, du är en hedersgäst den här morgonen. Ja, du kommer tillbaka flera gånger. Eller, så ja. vi kan tala ja. fram lite. magiker Jakob Skenström här den här morgonen. Och nu ska han snart göra ett till omöjligt trick. men mm. ja. då kanske vi kan ta den här. Vad? Alltså den syns ja. väldigt dåligt, man kan... <laughs> Där har vi det. <laughs> så vanliga, de går neråt, men det kan också gå uppåt helt ja, galen du får testa om du håller ut din hand. Så går den uppåt. Nej. Jo, lite till här. Nej. Nej, nej. men sluta nu. Du kommer vinna VM, det känns det som. Ja, det blir inte för det här trycket. Så varsågod och kolla på pengen. Sen har vi också en flaska. Varsågod och kolla på flaskan. Speciellt ja, en speciellt botten på flaskan. Ja, det är inga problem med det. Det ser den. bra ut och pengarna ser bra ut. Ja. Så skulle du vilja hålla ut din högra hand? Ja. Precis, om du håller om flaskan. Så här. <laughs> det här okay. känns galet. Ja. Nej men lägg av! Igen. Alltså den är lite, lite för stor för att komma ut nu. Ja. <laughs> Även om vi försöker så, så går det inte, men just här i botten så... –Där är det lite lättare. Ja. Uh -huh. Man blir ju nästan lite förbannad. Ja, man, blir, man blir irriterad på sig själv. För att man inte kan se, liksom. Helt fantastiskt. Eh, okay, Som eh, en liten souvenir så får du behålla den. Den är till dig, ja. Precis. Men jag, Varför då? Okej, okay, ja, du får den där. Då. <laughs> och Om ni inte ser den så kan vi göra den lite mm, större. Men den kan jag inte få in i flaskan. Den är, Helt den är för stor. Ja. –Den är till och med för stor för att eh, gömma i mina... Hände. Jacob Jakob kommer att tolla för stund. Charlotte Perelli sen också. Ja, hon har Men jätte... har vi inte blivit botttollare av Jacob eh, Schenström men snart kanske eller jag vet inte. Ja, vi får ja. se Ska ställa upp i VM i alla fall. Ja, precis. Ja, du övar lite på kan vi säga. Ja, ja, lite med det här tricket då, <laughs> ja. men ja. Peter, du kanske kan hjälpa mig då om du tar ja. och eh, tittar på ett eh, kort. Ja. Okej. Okay. Som du tänker på. Ja, Vi kan inte... berätta för oss, eh, bägge två. Vilket kort ska vi använda till det här tricket? Så alltså ska jag säga nu vad ja. jag såg. Ja, det var en tre, en, en, en röd tre. En röd tre. Det förvälljer. Ja. Ruta eller jatta? Ja, men det tar vi ruter. Okej, okay, ruta och tre. Du kanske vill hitta den själv. Ja. Det ser lite tricksam <laughs> ut. Vill jag det? Det vill jag. Okej. Okay. Ja, med precis. Ja. Så om du tar och säger säger stopp någonstans i leken. Stopp. Ah. <laughs> Så om du tar och skriver ditt namn på så är det inte en lek liten... med bara rutet. Det handlar precis. därför <laughs> okay, du får skriva ja. namnet på. Jag ska skriva namn vilket som helst som jag kommer på eller mitt namn. Ditt namn helst. Ja. jag heter Petra. Så. Ja, det gör du va? Ja, ja fortsamma Okej, okay, så jag kommer göra det här två gånger så ni får en chans att mm. uh, avslöja mig. Så ni får kolla noga nu. Petra. Yes. Om du stoppar in kortet. Mm. Där är det, ja. ja där var det. Men hur går det här till? Ja, det får man inte berätta. Nej. Men du får... <laughs> <laughs> du får en chans till. Folk tror ofta att man fuskar, att man gömmer den i mm. armarna. Men... Ja, men <laughs> <laughs> Ja Man får se Ett om kort. det är det kortet också. Väldigt uppvikt. –Med ditt namn på. Ah. –Det är lite suvelit, jag vill lägga den där. Till ja, det är tur att vi har en sommar så vi kan hämta oss lite. Ah. Ja, Charlotte, –Charlotte Parelli. –Kom in. Alltså, –Såg du vad han håller på med? Hey, –Ja, jag såg det. Ja. –Knäckande. –Ja, ja. Men det är ju det. Ja, du –Vad tror du... du om chanserna i VM i Italien på tisdag? Ja, –Det ser bra ut, tycker ja, jag. Ja. –Det tycker ah, vi också. Ja. –Verkligen. Du ska ju peka ut ditt smultonställe om en ja, Men till precis. det Behöver du en liten sån fluff med din bild på? Vad finns den? Uh, vi kan <laughs> Titta direkt på dig. Såklart! Så ja.